Tjena, roadtrip igen. Denna gången så har jag med mig Stöd. Och det är första åkturen för 2023. Mm, hur känns det att det är 2023? Ja, det känns helt overkligt. Ja, så är det. Och nu åker vi till Alvesta. Och det börjar mörkna. Ja, så vi passar på att göra en roadtrip nu innan det mörknar på. Det har ju börjat bli mörkt i bilen, som man ser. Mm. Ja, och sen mulet också. Och nu är det ingen snö igen. Nej, trist som att. Ja. Så är det. Det är därför det är så bra ut också, annars är det ljusare. Ja, och när vi spelar in det här innan julafton också, den 22 december. Mm. Och sen vanligt stänger vi av musiken innan vi ska filma. Radion vi har här då. Sen som vanligt har Mosse sina extra tuggum i bilen. Det är apelsin, päron och citron. Mums. Extra tuggummi är gott. Du gillar väl extra vattenmelon tuggummi också? Ja. De är goda. Favoriten. Det är väl lakrits. Ja, men du gillar marabou och lakrits också. Mm. Och Polly lakrits. Va? Har ju kommit. Nej. Och den är supergod. Nej. Jag bara kastar i mig och svart. Får inte äta för många lakrits. Nej, inte bra. Men jag vill köpa den. Ja. Ja. Nu ser vi en lastbil och. Ja. Så är det, moster. Inte mycket julstämning just nu. Nej. Man kör här. Det känns nej. Det kunde varit lite mer julbelysning. Ja. För döds älskar julen. Mm. Fast när vi är uppe, då är julafton förbi. Ja. Mm. Det är det ju. Så är det. Tiden går snabbt. Det gör det. Och jag fyller snart 22. Mm. Om nästan 2 månader. Yes. Nej, vi är uppe, då är nästan bara 2 månader kvar. Oh yes. Ja, precis. Moster håller precis som vanligt i ratten som är viktigt att ha. Det är väldigt viktigt att köra bil, det håller i ratten. Ja. Det är nästan bland det viktigaste faktiskt. Och vad har vi för planer nu för 23? Ja, vi får se, helt enkelt se. Jag kommer ju bo i lägenheten. Det kommer vi att göra. Vi ska ju som vanligt kanske göra badavideos också. Ja, men det är ju också något som man. Benjamin. Att i slutet av januari, ja. Vi har nu datumet då, så måste vi fira att ta bort 1 år. Ja, just det. I lägenheten. Ska vi göra en video på det? Ja, det kan du skriva upp. Det blir ju då efter jag har bort julen blir det. Då kan man fira för 1 år. Ja, kan man göra. För det skulle nog inte passa att fira med en massa julpynt till. Även om vi älskar julen så. Jag vet inte vilket datum det var. Exakt. Den 24-25 januari. Var det? Herregud. Sandslöst, ja. Alltså. Ja. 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 Och så det ser ut så här idag. Grått. Och trist. Ja, faktiskt. Ja. Vi. Man försöker glädjas med lite julpynt och annat. Ja. Men när jag kom upp, det är ju fortfarande jultid den 7 januari väl? Mm. Sen kommer fortfarande. Du hade julmust i baksätet. Ja, så har jultröja på mig med. Ja, och jag har julstrumpor och tog med min julhatt också. Mm. Ja. Ja, då får vi tacka för årets första roadtrip för 2023, så säger vi gilla! Julkommentera. Nej, det är ingen julvideo, det är en vanlig video. Okej, kommentera. Och prenumerera, sätt på. Ringklockan. Yes, och share. Dela. Och så ses vi i nästa video. Får vi se vad det blir för video då. Vi ses. Hej då. Hej.